Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Ja, jag hade ju en liten livesändning här i morse kring rapporterna från Storskogen och Scandic. Jag tänkte bara göra en liten uppföljning på de två. Nu har jag tittat lite mer på rapporterna och jag var ju lite besviken i morse på resultatnivån på båda. Samtidigt så fanns det andra saker som var positiva. Båda två hade jättebra kassaflöde till exempel. Minskade sin skuld kraftigt, särskilt Scandic. Vilket är väldigt positivt. Så det var lite delad syn på det hela. Alltså som jag såg på saken. Sen marknaden såg på det lite annorlunda. Höjde ju Storskogens aktiekurs ordentligt där i början av dagen. Den slutade 6,5% plus när dagen var slut. Men inledningsvis där så låg den ju 12-13% plus någonting. Scandics aktiekurs åkte precis åt andra hållet. Den gick ner med typ 12-13% i morse. Slutade minus 8, ja nästan 9% back för dagen. När dagen var slut alltså. Redan då i morse så funderade jag lite grann. Alltså jag har haft lite planer på att göra lite förändringar, justeringar vill jag kalla det. I portföljen, alltså fylla på i något innehav och då minska något annat. Eftersom ska jag köpa något så måste jag sälja någonting annat helt enkelt. Så jag har haft lite planer på det där, suttit och funderat de senaste dagarna. Vill invänta de här rapporterna för att först se hur de så att säga, var och hur kursreaktionerna skulle bli på dem. Man kan säga så här, sammantaget utan att gå in på en massa detaljer så kan jag säga att jag är mer positiv till Scandic framtid än Storskogens just nu. Och alltså i förhållande till värderingen av själva bolagen. Jag ser framför mig att Storskogen kommer att få det lite halvkämpigt. Jag tror det kommer gå hyfsat bra. Men inte häpnadsväckande bra, tror jag inte. De behöver lite längre tid på sig tror jag för att lyfta. Sen är det jättesvårt att säga hur börsklimatet kommer vara, hur börsen kommer värdera den här typen av aktier som Storskogen är, eller den typen av bolag som Storskogen är. Så jag känner lite mer, så att säga, lite mer osäkerhet kring vart Storskogens aktiekurs ska ta vägen framöver. Jag tror dock fortfarande på Storskogen som bolag, ser ändå positivt i grund och botten på det. Men känner inte riktigt lika stark övertygelse. Och det har också givetvis att göra med att aktiekursen har ju gått upp väldigt mycket här. Då i morse så hade den gått upp med 60% sen botten för 2 månader sedan. Och det gör ju givetvis att om värderingen kommer upp i bolaget så finns det ju liksom inte riktigt lika mycket uppgång kvar rent naturligt så att säga. En stor del har ju redan skett. Därmed inte sagt att det inte kan bli en uppgång. Det är bara det att jag tycker det är lite svårare i nuläget att göra en bedömning av var Storskogens aktiekurs kommer ta vägen. Jag tror som sagt inte att bolaget kommer utvecklas sådär vansinnigt. Alltså deras resultat, de förvärvar inte så mycket bolag längre. Och nu går vi in i en liten sämre ekonomi. Hur dålig ekonomin kommer att bli är ju också lite osäkert kring. Men det kommer inte bli någon kraftig tillväxt att tala om. Förutom den som då är så att säga förvärvad. De köpte ju bolag i början av 2022. Och det kommer ju synas nu som tillväxt jämfört med när vi kom in här 2023 och rapporterar. Första och andra kvartalet kommer det vara en fin tillväxt. Tack vare de förvärvade bolagen ett år tidigare alltså. Men sen tar det lite stopp tror jag. Det blir inte så många nya förvärv och det blir lite stopp i maskineriet tror jag. Så att, lite svårt att veta och sen så är det svårt också att veta hur kommer räntan att spelas ut. Hur mycket kommer det påverka Storskogens resultat? De har ju stora skulder helt naturligt. De köper ju bolag för lånade pengar så det är inte konstigt att de har skulder. Men skulle räntan stanna kvar på en högre nivå eller till och med gå upp och landa på en ännu högre nivå än vad som nu då
är så att säga inräknat så ja, det blir lite negativt för storskogen på det sättet. Men samtidigt gillar jag storskogen i grund och botten. Så att jag är lite splittrad kring storskogen kan man säga. Alltså kring hur aktiekursen ska utvecklas alltså. Ja, svårt att säga. Det är inte så att den är dyr, men ja. Som ni märker, jag finner inte orden riktigt. Så att jag vet inte riktigt var den står någonstans där. Jag får nog smälta det här ytterligare lite. Möjligen. Men i alla fall, min tanke just nu är att jag är mer positivt inställd till Scandic då. Tvärtom hur marknaden då har reagerat idag. För att Scandic är däremot väldigt lågt värderat. Jag gillar ju bolag som är väldigt lågt värderade, för det innebär ju att om bolaget i sig går bra så är det ju verkligen en begränsad fallhöjd i aktien. Det ska mycket till liksom. För att aktien ska falla en massa ytterligare. Och precis som i förra rapporten med Scandic så får jag säga att jag förstår inte riktigt hur marknaden ser på Scandic. För Scandic har ju, visserligen så var resultatet inte sådär superbra i fjärde kvartalet, men det hänger ihop med att december månad är en kass hotellmånad helt enkelt. Sen kunde det varit kanske liten vinst, men egentligen i det stora hela så är det inte så himla mycket att snacka om. För det som är bra med Scandic, det är liksom att deras kassaflöde är så liksom groteskt bra. De minskar sin skuld så oerhört fort, som jag var inne på i morse. Det är nog väldigt få, om ens någon, som hade trott att Scandic skulle ha en så här låg skuld med tanke på vilka skulder de var tvungna att bygga upp under pandemin för att helt enkelt överleva då när hotellbranschen var mer eller mindre död. Så att de skulle ha minskat sin skuldnivå till en lägre nivå redan nu än före pandemin, det är helt otroligt i mina ögon. Det innebär ju i sin tur då att någon skuldrädsla behöver man inte ha när det handlar om Scandic längre. Det är många som hela tiden har snackat om det under pandemin här då. Och då var ju skulden också betydligt större. Och det var väl just det, att folk trodde inte, marknaden trodde inte att de skulle betala av skulden i en sån här snabb takt. Så det var därför de såg den som ett problem, att den skulle bli ett långvarigt problem helt enkelt. Nu blev den inte det. Och det är lite där jag tycker det är knepigt att marknaden inte riktigt har värderat detta mer positivt. Men det tror jag att marknaden kommer göra. Och Scandic kommer ju att prestera ett resultat för första kvartalet som kommer bli väldigt mycket bättre än första kvartalet 2022, för då var det ju fortfarande restriktioner, nämligen på grund av pandemin. Och det drabbar ju hotellbranschen extremt hårt. Så att och resultatet var ju alltså väldigt dåligt under första kvartalet 2022. Kommer bli mycket bättre nu, och när de siffrorna är presenterade, det vill säga om drygt 2 månader, jag tror det är den 27 april, då kommer man också kunna titta på hur har ett helt år sett ut? Alltså mars månad 2023 och så tillbaka 12 månader i tiden till april 2022. Alltså ett helt år efter pandemin. Visserligen så finns det vissa pandemieffekter även efteråt. Konferens och sånt kommer kanske inte igång fullt ut i april, för det var ganska kort tid efter att restriktionerna togs bort. Och internationellt resande har liksom inte riktigt kommit tillbaka heller. Framförallt inte från Asien då, som har haft nedstängningar betydligt längre tid än resten av världen. Däremot så har internationella resandet successivt börjat komma tillbaka från andra sidan Atlanten, det vill säga från Nordamerika. Och det tyder på att det också kommer att successivt komma tillbaka även från Asien. Så det finns ju en liten uppsida där. Det är både alltså fritidsresenärer och affärsresenärer det handlar om. Däremot resandet inom Europa är tillbaka på en bra nivå för Scandic, och företagen har kommit tillbaka med sina konferenser och annat. Och det finns liksom ingen avmattningstendens
i sikte där. Det är kanske också många som har varit väldigt oroade för att det kanske skulle bli det. Jag har ju hela tiden hävdat på den här kanalen att jag tror inte det. Det är inte så företag resonerar, åtminstone inte flertalet av dem. Så därför tror inte jag att det kommer bli så, det tror jag inte nu heller. Men marknaden kanske fortfarande tror så, jag vet inte. Det är lite skumt. Som sagt, i morse sa jag att jag tror att Scandic kommer leverera ett resultat på någonstans mellan 5 och 7 kronor, i alla fall 5-6 kronor i vinst per aktie för 2023. Utifrån den informationen som är känd just nu. Och det är ungefär där det landar, tror jag. Och då värderas alltså Scandic just nu bara till P-tal på någonstans 6-7. Och det är ju väldigt, väldigt lågt. Och då dessutom med hänsyn tagen till att skulden under 2023 mer eller mindre kommer att försvinna. Scandic kommer alltså bli ett mer eller mindre skuldfritt företag. De har ett konvertibellån i sig som löper ut 2024. Men i sammanhanget jämfört med de andra skulderna som har varit förut så är det alltså betydligt mindre. Så att någon skuldsituation i Scandic kan man liksom inte riktigt tala om. Liksom. Det är normalt att företag har lite skulder, men det finns ingen stor skuldsumma som kommer tynga Scandic i deras värdering framöver. Så att Scandic ser ännu mer billigt ut nu än vad de gjorde vid förra gången de rapporterade, eftersom de nu har minskat sin skuld med över 900 miljoner bara de senaste 3 månaderna. Så i mina ögon så är Scandic mer intressant, om man nu jämför med Storskogen, än vad Storskogen är just nu. Så därför gjorde jag en manöver ganska kort tid efter livesändningen i morse. Jag bestämde mig för att jag ska skifta lite mellan de här två bolagen. Så att även om Scandic redan var tillsammans med Transtema största innehaven i min portfölj, så valde jag ändå att sälja av lite Storskogen-aktier och köpa fler i Scandic. Inga driver, men ändå. Jag ville helt enkelt passa på att köpa till det här lägre priset som var. Då köpte jag ju när den var minus 12% eller vad det nu var. På strax över 35 kronor. Eller ja, jag kommer inte exakt ihåg vad jag köpte. Men någonstans där. Det var en 11-13% back för dagen när jag köpte. Och Storskogen låg ju då typ dubbelt så mycket plus mot vad den slutade på för dagen. Så att så sett så, ja, så var det väl en okej manöver. Om man nu skulle titta på det i det korta perspektivet. Nu gör inte jag det, utan jag tänker mig ett längre perspektiv. Men jag har väldigt svårt att se att Scandic inte skulle värderas upp. Jag vet ju att jag har sagt detta förut, så att det är lite komiskt. Scandic är ju det innehavet jag har haft längst i portföljen. I snart 2 års tid tror jag att jag har suttit med de här aktierna. Har ju förvisligen inte varit så dåligt med tanke på att förra året så gick ju väldigt många aktier på börsen ner. Och det gjorde ju inte Scandic trots allt under förra året. Så att det har inte varit så dum placering. Ja. Men det är ju ändå rätt segt. Jag hade ju inte tänkt liksom att det skulle ta 2 år. Det var det där liksom att det kom en ny pandemieffekt där för ett år sedan helt enkelt, som förstörde festen så att säga. Branschen var ju tillbaka redan, på väg tillbaka under hösten 2020, vad blir det? Hösten 2021. Men så kom ju omikronvarianten av covid-19 och ställde till det. Och försköt allting några månader framåt. Så nya tag togs då under 2022 och sen har allting fallit på plats. Precis som jag hade tänkt mig, precis som jag hade räknat med. Oerhört bra har det utvecklats. Det har till och med utvecklats bättre än vad jag hade vågat hoppas på. Både vad gäller resultatnivån och framförallt skuldavbetalningen. Så att allting är på plats precis som jag hade tänkt mig. Förutom värderingen. Och det är lite därför man handlar aktier. Så... Men grejen är den att jag har väldigt svårt för att se helt enkelt att Scandics aktiekurs inte ska upp. Den är helt enkelt oerhört lågt värderad och för varje kvartal som går så blir den ju ännu längre värderad i och med att skulden minskar så kraftigt för varje kvartal som går. Så jag har väldigt svårt för att se att aktiekursen ska stanna kvar på den här låga nivån. Jag ser ju en kraftig potential i Scandic. Men det är möjligt att det sitter kvar djupa skavsår i marknaden från pandemitiden där alla hotellföretag och restauranger och liknande
tog en verkligt stor smäll. Så det är möjligt att det fortfarande finns någon slags osäkerhet i marknaden. Jag har väldigt svårt att förklara faktiskt värderingen av Scandic. Det måste jag säga. Och det har inte bara med dagens alltså nedgång att göra, utan den var ju låg även igår alltså. Sen gick ju den aktien ner med nästan 9% till idag. Så att ja, jag tycker den helt enkelt är vansinnigt billig. Och det är också därför det är ett av de största innehaven i min portfölj. Och har så varit nu ett tag. Det är för att jag tycker att aktien är billig. Samtidigt som nedsidan i aktien är väldigt begränsad. Ja, det är klart, vad som helst kan ju hända. Vi kan ju få ett världskrig eller en ny pandemi och så vidare. Men skulle man sitta och vara rädd för sånt så kan man ju inte handla aktier överhuvudtaget. Så att, ja, det krävs någonting riktigt, riktigt stort för att det ska bli illa för Scandic, om man säger så. Så därför så valde jag som sagt att köpa ytterligare. Så Scandic är nu det största innehavet i portföljen, lite större än Transtema alltså. Ja, så får det vara helt enkelt. Jag ser en jättestor uppsida i Scandic och nedsidan finns knappt. Så att jag behåller dem där. Och avvaktar tid, så får vi se hur lång tid det här kommer ta innan jag så att säga gör den vinsten jag har tänkt mig. Jag tänker mig liksom en uppgång på, ja, runda så länge 100% kan man ju säga. 70-80 kronor har jag snackat om länge. Senaste året i alla fall. Att det är det jag siktar på. Någonstans där. Sen så kommer jag ta ställning. Det beror på hur saker och ting utvecklas. Men det är någonstans där som jag siktar för Scandics del. Sen kan det bli precis som vid många andra tillfällen. Att skulle den röra sig uppåt så skulle jag mycket väl. Antagligen så skulle jag sälja av successivt. Så att jag skulle inte sitta och vänta liksom hela vägen ut med alla aktierna. För då blir ju innehavet ännu större i portföljen om det skulle bli så. Så troligen så kommer jag sälja av successivt under en uppgångsperiod. Men ändå där någon slags, jag ser någon slags målkurs eller vad ska jag säga, någon slags riktkurs för hur Scandic skulle kunna utveckla sig. Och det är ju alltså en uppgång på 100% upp till 70 kronor nu då. Så att det är ju. Och det ser jag verkligen att det finns inom räckhåll helt enkelt. Men, och som sagt, skulle det bli så. Låt oss säga att det skulle bli så under 2023. Då har jag suttit med aktierna kanske i 2 till 2,5 år. Och 100% på 2 till 2,5 år. Det som jag brukar säga, det är resultatet i förhållande till tiden som är liksom avgörande. Som man får bedöma om det är bra eller dåligt. En 100% uppgång på 2 år tycker jag är helt okej. Okay. Men en 100% uppgång på 20 år är ju inte okej. Okay. Så det beror ju helt på vilken tidsperspektiv man snackar om. Men skulle det ske år, då är jag helt tillfreds. Då ångrar jag så att säga inte min placering i Scandic. Skulle aktiekursen inte ta sig uppåt nämnvärt under det här året. Ja, då får jag ta mig en ordentlig funderare. För då börjar tiden liksom gå för långt. Så då, självklart får jag ta hänsyn till vilka resultat de presenterar också så att säga under resans gång. Men det är. Det är inte nu det. Utan det kommer få bli så fall framåt hösten någon gång, hösten, vintern, innan jag kommer ta ställning till det. För att de måste kunna visa fler rapporter här under året och visa att de faktiskt levererar väldigt bra resultat. Så får vi se hur marknaden tar emot dem. När det inte finns längre några pandemieffekter kvar, utan när vi snackar ett rent och fint hotellår helt enkelt. Utan en massa stora störningar. Små störningar finns ju alltid hit och dit. Det svänger i ekonomin och sådär. Men stora störningar, utan stora störningar så får vi se hur marknaden värderar företag. Så jag kommer ha lite mer tålamod så får jag se sen. Jag tycker aktien i alla fall är jättelågt värderad. Skulle den inte ha stigit mot slutet av året så kommer jag antagligen att agera på något sätt. Jag kan inte vänta hur länge som helst. Det finns många andra aktier att placera pengarna i också. Men för nu så är det ett av mina här huvudspår i portföljen. Yes. Men jag tyckte det var så roligt att köpa och sälja. Videon är inte på långa vägar slut. Så när jag hade gjort de här två förändringarna. Alltså sålt av lite
Storskogen, jag kommer inte exakt ihåg, jag sålde väl av 30-40% av aktierna och Scandic köpte jag inte så himla mycket egentligen. Jag ökade väl på aktierna med typ 20% eller någonting. Så hade jag lite pengar kvar, plus att jag hade ju andra funderingar under veckan på andra innehav i portföljen som jag ville justera lite grann, som jag nämnde här inledningsvis. Ett sådant bolag är Neobo, avknoppningen från SBB. Jag köpte lite mer aktier där för några dagar sedan, kommer inte exakt ihåg när det var, spelar ingen roll. Men innehavet var fortfarande för litet egentligen. Jag vill inte ha för små innehav, jag tycker då ligger de liksom bara där och retar i portföljen liksom. Så jag vill ha liksom en någorlunda nivå på det hela. Och nivån var inte uppnådd tyckte jag i Neobo. Och dessutom tycker jag att Neobo är så otroligt kraftigt undervärderat. Och jag tror generellt att fastighetssektorn har mer att ge. Och Neobo har definitivt mer att ge i mina ögon. Som jag varit inne på tidigare. Så då köpte jag lite Neobo. Men sen var jag också lite sugen på att, jag har också funderat lite på att hyvla av i ett par bolag som har, deras aktiekurs har utvecklats väl. Jag har inte ägt aktierna så länge. Men de var ganska stora innehav redan från start och sen så har aktiekursen gått upp. Vilket har inneburit att innehaven har blivit på ganska kort tid betydligt större del av portföljen än vad de var när jag köpte dem. Ett sådant företag är det amerikanska företaget AMD som har blivit väldigt stort. Jag har dessutom det företaget i min USA-portfölj också, vilket gör att det blir ett ännu större innehav. Den hade inte gått upp jättemycket, 25% ungefär, men eftersom innehavet redan var stort från början så har det då växt med 25% och det är bara på ett par månader här. Jag tror jag köpte dem i december eller något. Så den sålde jag av lite grann, kanske 20-30% av aktierna eller någonting. Och sen gjorde jag likadant i, som amerikanerna säger, Husqvarna. Husqvarna som vi säger här i Sverige. Också en aktie som har gått oerhört bra. Den har gått ännu bättre, 40% och den har jag väl ägt i 3 månader eller något sånt, 3-4 månader. Samma sak där, innehavet började bli lite för stort samtidigt som en stor del av uppgången har redan skett. Jag tror förvisso att det kan ske alltså ytterligare uppgång i aktien, annars hade jag ju sålt rubbet naturligtvis. Så jag vill ändå ha kvar en del i portföljen, men där sålde jag ungefär nästan hälften av aktierna i Husqvarna. Så av med lite AMD och Husqvarna och så köpte jag då lite Neobo. Som sagt, jag sitter och kollar på portföljen och försöker komma ihåg alla affärer jag gjort, för det var många. Vad gjorde jag mer? Jo, och då fick jag lite pengar av de här försäljningarna. Jag köpte inte så mycket Neobo, jag hade redan köpt innan för några dagar sedan, så det var bara lite ett kompletteringsförvärv. Jag köpte ytterligare lite, för det är någonting som jag har stört mig på. Eller inte stört mig, jag har suttit och funderat de senaste dagarna på det också. Och det är Humana. Och bara kommit fram till att det finns visserligen en risk såklart med det här. Jag har ju pratat om Humana, kolla på de videorna om ni vill ha mer information om vad som har hänt där. Om ni inte redan känner till det här, så jag ska inte återupprepa det nu. Men där finns det ju liksom en risk eftersom det är ovisst hur det ska gå nu med deras rättsprocess kring deras indragna tillstånd för deras personliga assistansverksamhet. Och det är ju lite turer som pågår där fram och tillbaka, vilket har gjort att kursen har hoppat lite upp och ner. Jag gick in och köpte där för 20 kronor då när den här nyheten kom. Aktiekursen rasade från 40 kronor till 20. Jag köpte för 20. Och sen efter det så svängde den upp och sen gick den ner. Och var nere som lägst på 14 kronor igår eller förrgår eller när det var. Då köpte jag på nytt mer i Humana. Humana var först ett väldigt litet innehav, men då köpte jag en liten post till. Och sen funderade jag ytterligare och tänkte att nej, det här är rena galenskapen. Jag lutar allt mer åt att det här kommer att sluta bra för Humana. Hur det går med deras rättsprocess och sånt, det är inte bara det jag pratar om, utan jag pratar om utifrån värderingen av Humana. Humana är bara värt typ någonstans mellan 700-800 miljoner kronor just nu. Och än så länge så är det ju så sant så att de har en omsättning på 9 miljarder.
inklusive sin personliga assistans. Och utan den så har de en omsättning på runt 6 miljarder. Och företaget värderas någonstans mellan 700-800 miljoner. Jag tycker det är extremt lågt. Och uppsidan, oavsett vad som händer alltså i rättsprocesserna, så har jag väldigt svårt att se att det inte kommer bli en uppsida på detta. Visst, det finns en risk, och det har jag pratat om tidigare. Men ju mer jag bara funderar på detta så har jag bara blivit mer och mer övertygad om att det här är galenskap, det som håller på att hända kring Humana. Så att jag tror det kommer sluta lyckligt på ett eller annat sätt, i alla fall för aktieägarna. Utifrån nuvarande nivå alltså. Jag tror alltså, idag gick den faktiskt upp 7-8% här. Men, och står ju drygt 15 kronor just nu då. Fortfarande väldigt lågt alltså. Men jag tror ju att aktiekursen kommer stå högre. Men det här är ju en liten... Det är svårt att säga vad risknivån egentligen är på detta. För att från början tänkte jag, ja det här är lite riskfyllt. Men jag kan gå in med en mindre post. Men ju mer jag tänkt på det, desto mindre risk tycker jag att det är. Men det är jag det. Med mitt risktänkande. Var och en måste göra sin bedömning. Men i vilket fall som helst så kände jag att här finns det pengar att tjäna. Det är vad jag tror kommer hända. För värderingen i Humana är så extremt låg nu och den kan helt enkelt inte stanna där. Det känns helt orimligt. I mina ögon. Så jag köpte mer i Humana också idag. Sen köpte jag även, fyllde på i ett annat innehav som jag plockade in här för några dagar sedan. En amerikansk aktie som äger den här appen Snapchat. Bolaget heter lämpligt nog då Snap. Amerikanskt bolag alltså. Jag tror mycket på det. Det finns lite. Jag har följt det här bolaget senaste året kan man säga. Jag använder inte appen själv. Jag har en dotter som flitig användare. Jag har stämt av läget lite med henne. Ja, sen har jag ju läst på lite och så vidare. Och det är lite i den här kategorin att annonsintäkterna har det senaste året, eller knappa året, sjunkit kraftigt på alla sådana här sociala medier. Alltså vad företagen är beredda att betala för att synas på sociala medier helt enkelt. Och Snap lever ju av detta. Det är bara det att jag tror att annonsintäkterna kommer öka så fort ekonomin stabiliserar sig och man ser vart ekonomin är på väg. Då kommer annonspriserna gå upp igen. Jag tror redan de har bottnat nämligen och börjat vända uppåt. Det är samma sak, det är därför jag äger Meta också som äger Facebook och Instagram och Alphabet som äger YouTube då till exempel. Det finns ju mycket fantastiskt material att titta på YouTube till exempel. Eller hur? Snap är ju då en annan social medietjänst som också lever av annonspengar. Så det är en del av liksom hela den synen jag har på det. Ungefär som jag äger flera olika fastighetsaktier så äger jag flera olika sociala medieplattformar som alla lever av att det kommer in reklampengar. Och reklampengamängden kommer att öka, tror jag. Sen är det ju en fråga om exakt när, svårt att säga, men jag tror det kommer öka redan under detta året. Det här slår väldigt bra på intäkterna och därmed också på resultatet på den här typen av företag. Och Snap har värderats ner kraftigt. Det är inte så att det är någon direkt billig aktie, men jag tror på Snap helt enkelt. Sen finns det en annan liten knix med detta också och det är att spänningen mellan USA och Kina. Nej, lugn. Det kommer inte bli någon geopolitisk video av detta i smyg. De gör jag i klartext. Nej, utan spänningarna har ju ökat som säkert många förstår och ökade ytterligare efter den här ballongen som Kina skickade över USA. Det var ju inte så populärt i de amerikanska leden. Spänningen har ju ökat och USA ser inte så positivt på Kina. Och det finns det ju fler länder som inte gör. Kina har ju också en social medieplattform som heter TikTok. Jag använder inte den heller. Jag menar, ni fattar det själva. Jag är ju gammal som gatan. Men jag undersöker ju. Jag tar ju hjälp av mina tonåringar här som får förklara för mig. TikTok är oerhört populärt.
Men så är det att det är ett kinesiskt företag. De är lite oroliga för att det här kan innebära att amerikanerna är lite oroliga alltså, och andra länder också för den delen, att kineserna möjligtvis är ute efter att inhämta information, alltså någon typ av spionage via de här företagen då. Indien till exempel har förbjudit TikTok i sitt land. Det finns ju spänningar även mellan Indien och Kina. Så att TikTok får inte användas i Indien då, om jag har förstått saken rätt. USA är lite inne på samma linje. Om det nu skulle bli så att TikTok inte får användas i USA, på grund av då spänningarna som finns mellan USA och Kina, som då har tilltagit också under den senaste tiden, så skulle det kunna bli alltså ett förbud mot TikTok. Det skulle troligtvis gynna en aktie eller ett bolag som Snapchat väldigt mycket. För då skulle många användare till exempel använda sig av Snapchat istället. Så det finns liksom en liten sån tanke bakom. Men det är inte därför jag köpt den, alltså att jag spekulerar i någon slags sån grej. Utan det är mer bolaget i sig. Jag är positivt inställd till Snap helt enkelt. De ökar antalet användare kraftigt och det är typ 400 miljoner människor eller något som använder den här appen. Så det är liksom ingen liten kvartersgrej detta. Jag fyllde alltså på ytterligare lite där. För jag köpte ju som sagt för några dagar sedan, men det var på gränsen till för litet innehav redan då. Så redan då liksom, jag har sagt flera gånger, redan då så bestämde jag mig, liksom, eller bestämde mig, men jag hade i åtanke att ja, det här får jag nog ändå kanske fylla på lite till. Vid tillfälle alltså, när jag tycker att det är lämpligt att sälja någonting annat. Och idag då så blev det så. Fyllde på, ökade innehavet i Snap med ungefär 50% jämfört med vad jag hade innan. Ja, gjorde jag något mer då? Ja, ta mig tusan, det gjorde jag. På samma linje som Snap och Meta och Alphabet, alltså sociala medieplattformar som lever av reklampengar, som då företagen alltså annonserar på sociala medier. Det finns ett svenskt företag som också, de har ingen egen social medieplattform, men däremot så lever de av att hjälpa influencers helt enkelt. Alltså lite större influencers med olika typer av tjänster. Och då får de betalt som en procentandel av vad den influencern, framförallt YouTubers, drar in på sin kanal. Och det bestäms ju i sin tur av hur mycket företag annonserar på till exempel YouTube eller någon annan social medieplattform. Och det innebär ju att även det företaget har ju så att säga gått sämre för rent intäktsmässigt, eftersom annonspriserna har gått ner senaste året. De presenterade sitt bokslut idag. Detta är inget okänt företag för mig. Det är Torn. Jag har ägt Torn innan, framförallt under 2021. Och det var ungefär ett år sedan tror jag som jag sålde Torn, som Torn fick lämna portföljen. Och jag har fortsatt att följa det lite grann sådär. Och bolaget värderas inte högt med tanke på vilken framtid de kan ha. Dock är de inte tillräckligt stora ännu för att egentligen kunna göra en bra bedömning av om de kommer att bli stora. Eller betydligt större än nu i alla fall. De är alltså fortfarande ett litet bolag, omsatte bara runt 140 miljoner under 2022. Alltså ett betydligt mindre företag än vad jag normalt sett investerar i. Men nu känner jag ju till det här företaget väldigt bra, och de går inte med någon förlust heller alltså. Det här är inget förlustföretag. De går inte med någon vinst att tala om heller, utan de ligger runt plus minus nollstrecket. Och det gör de medvetet, för de investerar sina överskott i att kontraktera nya YouTubers helt enkelt. Bland annat. Men när annonspriserna stiger, det gör de förr eller senare. Så precis samma anledning som jag då köpte mer i Snap, så är jag också då av samma anledning intresserad av att äga Torn. För att deras intäkter kommer öka precis på samma sätt då. När annonspriserna ökar så ökar Torns intäkter. Automatiskt liksom. De har redan kunderna. Det är bara det att annonspriserna ska upp. Så att deras kunder har växt under 2022, men intäkterna har inte växt så mycket på grund av att
priset har gått ner. Men jag tror att det står inför en snar vändning. Jag har som sagt avvaktat ett bra tag. Jag har pratat om Thor, nämnt det, att det kan bli tal om att jag ska köpa in den aktien igen. Men jag har velat vänta lite bara för att se hur det utvecklas saker och ting. När kan det tänkas bli en vändning på reklammarknaden för sociala medier? Och jag tror att den är hyfsat nära förestående. Men som vanligt, jag har ju en investeringshorisont på 1 till 2 år framåt i tiden. Så att jag är beredd att vänta. Men det handlar ju alltid om att jag vill köpa aktien innan marknaden börjar reagera. Så att jag köpte Torn också idag. Köpte inte. Det däremot blev mitt minsta innehav nu då. För dels hade jag inte så mycket pengar över, och dels är det en aktie som inte har någon belåning i sig, och det vill jag ju egentligen ha. Det är en av anledningarna till att jag har avvaktat också med att köpa den här aktien. Ja, mest på grund av bolaget självt, men alltså utvecklingen, men även den här belåningsfaktorn är en viktig sak för mig då. Men nu köpte jag ett mindre innehav där. Det finns alltså ingen belåningsmöjlighet på den aktien, och det vill jag egentligen ha i alla mina aktier. I vilket fall som helst, jag plockade in den för en mindre summa. Jag får se med tiden om jag väljer att utöka det innehavet eller inte. Det är inte helt nödvändigt. Det är en liten annan typ av investering, eftersom bolaget är egentligen för litet för min smak. Baserat på hur jag tänker nu kring mina investeringar. Men samtidigt så är det inget förlustbolag, och de har en fin kassa med pengar också. Så att det är liksom ingen nyemission på gång eller något sånt där heller. Så att det känns ändå hyfsat tryggt. Plus att jag gillar det här bolaget som tusan. Och det är som sagt inte särskilt högt värderat. Och det blir en helt annan grej att följa det om jag också äger aktier i det. Så att, ja. Det köpet gjorde jag också. Så att det var en hel del olika köp som sagt. Och det här har tagit 36-37 minuter att berätta om, märker jag. Ja. För den som är intresserad så är du kanske fortfarande kvar i videon. Men nu är det faktiskt slut. Jag tror inte att det var någonting mer för att bara... Nej, jag tror inte det var så. Ja. Det är alltså inget företag som har lämnat portföljen. Utan jag har bara gjort justeringar. Och sådana här justeringar gör jag lite... Ja, egentligen lite då och då. När jag tycker att... Det kan vara till exempel att något innehav har blivit för stort i portföljen utifrån hur jag vill ha det. Det kan handla om risknivån, alltså att en placering har blivit större än vad jag trodde den skulle vara egentligen från början. Alltså aktiekursen har stigit mycket. Och då vill jag så att säga ibland åtgärda det. Och framförallt om jag är väldigt sugen på att köpa andra aktier som jag vill ha in i portföljen, eller om jag har då som i det här fallet då, små innehav som jag vill utöka i. Då gör jag ibland sådana här små justeringar. Det handlar inte om att jag tror mindre på de som jag nu sålde i Husqvarna till exempel och AMD och sådär. Det är bara det att det har funnits en uppgång i dem. Det innebär att det finns inte lika mycket uppgång kvar. För oavsett hur mycket de stiger i framtiden så har en del av uppgången redan skett. Jag tror fortfarande att de har mer att ge de här aktierna. Annars hade jag som sagt sålt av dem i sin helhet. Men samtidigt så är det så... vansinnigt många aktier som konkurrerar om mina pengar. Så det finns hela tiden nya intressanta objekt som jag vill investera i. Så att därför gör jag ibland några sådana justeringar. Ibland som sagt på grund av ren risknivå. Att jag inte vill ha ett sådant stort innehav i just den aktien eller det företaget. Och ibland så kan det mer bero på att jag vill köpa någonting annat. Att det är det som är mest drivande i det hela. Mm. Yes, men där har vi det i alla fall, dagens massa förändringar i portföljen. Men som sagt, inget bolag har lämnat portföljen, och det är bara ett som har tillkommit, och det är Torn då, som då just nu är det minsta innehavet i min portfölj. Men alla sådana här detaljer kring hur portföljen ser ut och fördelningen får vi som vanligt i veckoavstämningsvideon som kommer under helgen som vanligt. Nu så ska jag tacka för den här långa uppmärksamheten. Jag trodde det inte skulle ta riktigt så här lång tid att uppdatera på vad jag har hittat på.
Men det är ju alltid trevligt att göra en video, så det är ju lätt att prata på en massa. Ja, jag hoppas att den ändå gav dig någonting. Du som är intresserad av att veta vad jag gör för förändringar, så tycker jag att då ska jag meddela det också, så att du har verkligen har möjlighet att hänga med i vad jag gör, så att säga. Tack för din tid nu. Vill du, så ses vi igen.